flera svar på den frågan. Det ärligaste svaret är att vi vet allt mindre om vad vanliga ryssar tycker och tänker inne i landet. Staten har i flera års tid försökt övertyga alla om att motstånd är meningslöst. Man har också slagit väldigt hårt mot enskilda yttringar av åsikter som inte följer den officiella linjen. Det kan vara en post på sociala medier, det kan vara ett plakat som någon bär på. Och att ge personer som har gjort sånt ett väldigt högt straff skapar känsla av att vem som helst, när som helst kan åka på en helt orimlig påföljd om de tycker annorlunda. En försiktig beskrivning av läget skulle kunna låta så här. Vi har ett åsiktsspektrum. I ena änden finns de som öppet uttrycker ett missnöje med den här regimen och dess krig i Ukraina. De utgör kanske upp till en femtedel av befolkningen. I andra änden av det här spektret har vi de som aktivt stödjer kriget. Det är också en minoritet och mellan dem så finns en tyst majoritet. Ett annat sätt att uttrycka det här på skulle kunna vara att väldigt många invånare i Ryssland har börjat identifiera sina egna intressen med statens och därför intagit en passiv hållning mot det våld som både upprätthåller den inhemska repressionen och aggressionen mot Ukraina och den aggressiva politiken mot andra stater. Sammantaget gör detta lock av tystnad att det är väldigt svårt för forskare, journalister, analytiker att beskriva stämningarna inne i landet. Det är också svårt för invånarna i Ryssland själva att känna av vad deras omgivning egentligen tycker och tänker. Det intressanta är att detta gäller även regimen. Den har också allt svårare att läsa av stämningarna inne i landet. Och det vi vet om diktaturer som har den här nivån av repression inne i sitt eget samhälle är att när förändringarna väl kommer så kan de komma väldigt plötsligt och oväntat för alla.